Fed börjar sänka räntan. Börserna lyfter, Kone närmar sig förvärv och H&M kanske börjar se intressant ut. Välkomna till Börsfrukost torsdag den 18 september. Med mig idag har jag Martin Blomgren. God morgon Martin. God morgon, tack för det. Fed har alltså börjat sänka räntan. Det var visserligen väldigt väntat. Men var det någonting som stack ut? Ja, men väntat men ändå välkommet. Börsen gillar ju lägre räntor. Stack ut gjorde väl inte, för 25 punkters sänkning var ju det som låg i korten. Så det som stack ut var väl egentligen att då blev börsen först glad, men sen under Powells tal så uppfattades han som lite mer försiktig eller högaktig och då gick börsen tillbaka lite, så att det stannade väl ganska nära nollan. Så att, totalt sett stack det inte ut. Nej, och idag så pekar terminerna återigen uppåt, precis som här i Europa, lite försiktigt. Men prognoserna då, det var väl lite mer högaktigt än vad marknaden i alla fall hade väntat sig nästa år. På marginalen kanske, men det är fortfarande så att det förväntas snittet tror jag ändå är två räntesänkningar till i år och att sen ska fortsätta in i 2026. Så en sänkning nästa år då? Ja, precis. Så att, men sån här räntesänkningscykeln den lever ju fortfarande, och det kommer ju ge, om det blir av så kommer det ju bli medvind för börsen. Sen kan det hända annat som är motvind, men just räntesänkningsbenet är ju bra i det här fallet då. Men det var väl ett särskilt intressant möte den här gången, får man väl säga. Inte helt eniga i direktionen, men nästan 11 av 12 vill sänka en gång. Den nyligen tillsatta guvernören Stephen Moran däremot vill inte helt oväntat sänka med 50 punkter. Även om man var lite mer oeniga i besluten framåt. Men särskilt händelserikt i och med de här påtryckningarna från politikens håll. Vad säger du? Tycker du att Jerome Powell gav något svar på det här? Nej, men egentligen inte. Det är ju en känsligt politiskt läge med de här påtryckningarna som kommer utifrån kontra centralbankens oberoende roll som de har då. Jag tycker väl Powell är otroligt skicklig på att navigera det här och prata sig igenom det utan att dra på sig extra bevakning. Så att skickligt navigerat, så. Vi väntar ytterligare räntebesked också idag. Kina lämnat oförändrat. Detsamma väntas från Bank of England och Norges Bank väntas sänka en gång. Nu har ju också marknaden hunnit smälta beskedet som vi fick igår att Flat Capital i praktiken stöps om, eller hur? Till ett dubbelnoterat Klarna kan man väl säga i Sverige. Ja, men det kan man säga. Att de som har köpt Flat Capital tidigare har ju köpt ett bolag med mestadels nästan bara onoterade teknikbolag, mycket AI-investeringar, och Klarna då, som inte var noterat innan men som bara stod för någon enstaka procent av portföljen. I och med den här affären igår då, där Flat kommer att köpa in Sebastian Siemiatkowskis ägande i Klarna, så kommer det bli ett bolag som har 90-95% Klarna-aktier i sig. Och då kan man ju fråga sig varför ska man köpa Flat på Stockholmsbörsen till en substanspremie när man kan köpa Klarna på USA-börsen till ordinarie pris, så att säga. Så att jag tror att en del av den nedgång vi såg igår borde liksom härstamma från att man ser att varför ska man äga Flat när man kan köpa Klarna istället. Sen finns det en jättelång resa här, det är en annan sak om man vill ha med på den, men liksom i det korta medellånga perspektivet så har ju bilden helt förändrats för de som satt med Flat Capital-aktien. Och det blir intressant att se om det säljtrycket håller i sig idag, tycker jag. Exakt. Aktien var ner då 10% igår. Klarna rörde sig inte nämnvärt. Vad blir mest intressant att följa i den historien? Nej, men jag tycker på väldigt kort sikt då, så blir det hur Flat Capital-ägarna agerar. Många har ju köpt aktien för att man vill åka med på den här resan i onoterade bolag, och nu åker man med på man kommer dansa efter Klarna-aktiens pipa om affären går igenom, ska vi säga, för att den har inte gått igenom än. Så det blir kortsiktigt intressant att följa, tycker jag. Och sen på medellång till lång sikt så blir det intressant att se vad Flat gör med den här nya positionen. För de kommer ju ha en jättetillgång i Klarna-aktier som de kan belåna till exempel. Eller de kan göra nyemissioner om de vill ge sig in då i lite större pjäser än vad de gjort historiskt på onoterade marknaden. Så att, det är spännande ur så många perspektiv faktiskt. Ja, verkligen spännande. Och vad mer kommer du hålla koll på? Det är ju snart dags för öppning. Mildef och Axfood har ju kapitalmarknadsdagar idag. Mildef har väl kommit med, man lämnar målen oförändrade. Så det kan så fattar jag också att de upprepar sina finansiella mål. De har ju
Det är väl 25% tillväxt i målet och de servar ju försvarsindustrin så att det finns ju en jätteefterfrågan här. Men det har ju varit lite skakigt med orderingången tidigare i år, att det har blivit förskjutningar. Så det blir intressant att se om de kan säga något mer om hur det hanteras. Verkligen. Det kanske tolkas som positivt i alla fall, för aktien lyfter 3,5% medan Saab faller 2,5% efter ännu en säljrekommendation idag. En i en lång rad. Vi hade vår egen i våras, Peter Hedlund satte sälj, och sen så har Morgan Stanley och Inderes ganska nyligen kommit. Jag tror det är några till som har vänt på klacken i Saab då. Och, idag är det Handelsbanken. Ja. Av värderingsskäl oftast då, för det är ju samma som i Mille, för det finns ju en jätteefterfrågan från försvarsindustrin, men värderingarna kanske har sprungit lite för långt förväg. Inte lika stort tapp i Billerud trots att man meddelat om ett sparpaket. Man ska spara 800 miljoner kronor per år. Tuff sektor, kommer en svag rapport senast, så det kanske behövs ta ner kostnaderna om man ska kunna hämta igen där, men ja, tufft. Och det innebär också att 650 tjänster går bort. Flat Capital ner 2,5% ytterligare idag. Ja, men det är väl många som kanske inte hängde med i svängarna igår som nu får ta ett nytt beslut idag om man vill bli en nästan 100% Klarna-ägare då, eller om man vill sitta kvar i Flat. Så att, det kan nog svänga ganska rejält i den här aktien tror jag, innan det lägger sig. Intressanta nyheter från det finska hissbolaget också. Kone. Lyfter på den nyheten 4%. Ja, men det sägs ju då att de är sugna på att ta över det som tidigare hette ThyssenKrupps hissverksamhet. Nu heter de TK Elevator tror jag. Yes. Och de är ju redan stora Kone i liksom hissar och rulltrappor. De skulle bli ännu större med det här och kunna få ut en hel del synergier förmodligen. Så intressant att se att det blir en positiv reaktion redan bara på ryktet om det. Verkligen. Någonting att fortsätta följa. Någonting annat som vi också kommer följa idag, det är ju kapitalmarknadsdag från Axfood. Den startar lite senare, 1:30. Ja, många spännande frågor där också. Matprisinflation bland annat. Men jag tycker framförallt kanske det här förvärvet av Citygross som de gjorde nyligen, där de ger sig in då på stormarknadsdelen som de inte har haft någon egen verksamhet i. Där har de sagt att det är ett omställningsår för Citygross och att de ska bli lönsamma, jag tror de har sagt andra halvåret 2026. Så intressant om de kan ge en ny uppdatering på den lönsamhetsresan. Ja. Ett bolag som haft det tufft en längre tid har du skrivit om ju också, H&M. Vågar man hoppas på en vändning här? Vi ser en kursgraf på 5 år och det ser inte allt för muntert ut. Nej, och skulle du ta på 10 år så ser det ännu mindre muntert ut. Hoppas på en vändning. De kommer en rapport nästa vecka, så det är ju lite risk för att man idiotförklarar sig om man ger någon rekommendation en vecka innan. Men jag tror ändå att man kanske ska våga chansa på att köpa H&M för första gången på länge här. För att det finns en hel del faktorer som börjar tala i deras favör som de inte har gjort tidigare. Dels är det de själva kallar för externa faktorer, vilket framförallt är valuta men även lite fraktkostnader. Det har de haft mot sig tidigare, det kommer de få med det här kvartalet ha med sig och vi vet ju alla hur dollarn har försvagats. Det är något som kommer gynna dem framöver också, så att där kommer de ha lite medvind på marginalen. De har gjort en ganska stor omställning där de fokuserar mer på sitt H&M-kedjan och speciellt på damsegmentet, vilket också skulle kunna bli lite medvind för marginalen. Så att det skulle kunna bli så att analytikerna är lite för försiktiga jämfört med de var tidigare och kommer behöva liksom komma in i en höjningscykel som skulle kunna ge aktien lite medvind. Sen är de inte jättebilliga på P-tal och andra värderingsmultiplar. Men det finns en intressant faktor till här. Det är ju då att Stefan Persson som är storägare, han ligger ju och köper aktier efter, jag tror vi har en graf här, hur hans ägande har sett ut på senaste 10 åren. Så det har gått från 35% till 65%. Och adderar man då att det finns fler kring familjen, Tam-familjen, så är han uppe i över 70-71% av ägandet nu. Ja, det är verkligen en successiv ökning där. Vad tror du, kommer bolaget att finnas kvar på börsen? Nej, jag tror om man drar ut den här trenden så talar det ju för då att eftersom han använder sig utdelningen från H&M i princip efter varje kvartalsrapport till att köpa mer aktier, så kommer han att suga upp en hel del av de aktier som är kvar. H&M har också gjort en del egna återköp. Fortsätter de med det så är vi på några års sikt uppe att de börjar närma sig då att äga 90% av H&M, och då är det ju
då börjar det bli budläge. Så att ska man liksom spekulera i att vara med på ett bud på H&M så är det kanske redan nu man ska börja positionera sig. Speciellt tycker jag det, eftersom man får en ganska bra utdelning. Det är nästan 5% direktavkastning. Så du skulle kunna sitta ut de här åren med 5% om året i direktavkastning. Och antingen får du ett bud, får du inte det så vet du åtminstone att Stefan Persson ligger och köper aktier efter varje rapport. Så att, ganska låg risk på nedsidan, men potential då i de här andra mer operativa faktorerna. Att de kommer att få bättre marginal och kanske lite högre multiplar också om de lyckas slå analytikerförväntningarna. Jättespännande tycker jag. Tyvärr hinner vi inte mer idag, men den analysen finns ju såklart på sajt. Och en återstår börslunch 11.45. Idag så gästar Mattias Sundling på Handelsbanken samt Per Hedberg. Missa inte det, 11.45 alltså.